Skulle du köpa bågen till eller? Ja. Men jag skulle ta emot lite. För att jag tycker inte, alltså, det är härligt när det är helt fritt. Men jag skulle köpa den ändå för att det är bra för folk att hålla sig något. Och ibland vill man faktiskt dra något. Mm. Jag skulle köpa den men jag skulle ta emot. Ja, jag skulle inte köpa den. Nej, förstår det.